Hallå Gillagom, kära fans! Nu jävlar är det igång igen! Leffes himmabrännetest! Och denna gången så ska jag testa jamaikanskt juniorbier. Junior, det betyder ingefära. Så det är ingefäraöl jag ska testa nu, och den kommer ifrån Jamaica. Och där är ingen alkohol i denna, så småbarn kan också dricka detta. Så att ja, vi får väl testa och se vad det, hur det funkar här. Ja. Vi knäcker skiten så får vi ju se. Bra ljud, absolut. Häller vi upp den här. Hoppa. Haha, jag råkar missa glaset här. Det var en jävla... Jävla konstig färg det var på den ölen. Men ja, skit i det. Så, nu är det Pummel FS himmabrännetestemusse. Rosa elefanter. Sätter vi på denna. Jag sätter på mig denna. Som sagt, jag är lite så kör ut. Ja, då ska vi testa då. Ginger beer. Ja, det luktar så en ingefära, det kan jag säga. Fy fan. Kom ihåg en gång, alltså, vi gjorde himmabrännen med ingefära i. Fy fan, vad äckligt det var. Så jag hoppas inte detta smakar likadant. Ginger beer, nu kör vi. Åh fy fan. Nej, det kan jamaikanerna hålla för sig själv. Fy fan vad äckligt. Nej. Åh fy fan. Nej, det går inte ens att förklara hur jävla äckligt det var. Nej. Uff. Nej, jag saknar ord. Det var... Fy fan vad det var äckligt. Hur fan kan man ens skapa sånt här skit? Det smakade som... Ja, det smakade ingefära. Har ni smakat det? Då vet ni hur jävligt det smakar. Uff. Nej. Fan, jag fick tårar i ögonen. Ja, det var skitäckligt. Men jag får väl testa en till. Nej. Ja, det smakar... Det är en liten styrka i den. Och sen smakar den... Smakar den som blöt djur ungefär. Nej, fy fan. Jag skiter i detta. Köp för fan inte denna smakare rövahål. Den får 0 poäng av mig. Fy fan. 0 poäng av 5. Ja, vi hörs nästa gång. Ha det bra så länge. Hej svejs.